Oh, tack. Jag tänkte jag ska berätta lite kort mer om vem jag är, en kort reflektion på det jag har hört de här dagarna, och sen ska jag prata lite grann om det här, och jag ska inte titta bakåt, ja lite, men framförallt försöka ge er en inblick i det vi jobbar med i Botkyrka. Okej? Tony McCarrick, pedagog, 25 år tror jag, men det vet vi alla att det betyder inte att jag är någon bra pedagog. Det betyder inte att jag har lärt mig någonting överhuvudtaget. Vi vet så, eller hur? Vi vet också att om jag har varit IT-strateg i 7 år, det betyder inte heller att jag förstår det jag håller på med. Så att en sån värld lever vi kanske i. Jag vet också att för 10 år sedan när jag var pedagog, då tror jag var ganska bra pedagog. Jag tror om jag gick in idag, vet jag att det skulle inte hålla. Därför att jag är inte bäst i klassen längre. Oj. Och vi kanske måste bara ifrågasätta oss överhuvudtaget om det här med bäst i klassen håller överhuvudtaget i den här världen där informationsflödet och den formella och den informella lärandet sker på lite olika ställen, så att säga. Några reflektioner på dagen. Internetdagarna tycker jag är de bästa dagarna. Det är rena julafton för mig. Därför att man samlar folk från hela världen med olika input där vi försöker lära oss av att förstå vår omvärld. Underbart. Sue Gardner, ni hörde henne i morse. How do we fix this? Viktig fråga. Och sista föredragshållare efter henne, då sa han, do you know where you're going? Det är de här typen av frågor som är de viktiga frågorna, va? Tänker jag. Och jag kommer att koppla då till det vi håller på i Botkyrka. Vi har hållit på kanske sedan 2011 med digitalisering. Det är en bild som en illustratör, Maja Larsson, har ritat. Och vi tog 9 tag, så att i juni tog vår utbildningsnämnd ett beslut om vår strategi för att stödja barn och elevers lärande i en digital värld. Vi bestämde helt enkelt att vi kan inte vänta. Vi kollade vår omvärld, vi åkte till Singapore. De skrev sin masterplan för ICT in education 1997. Det är 20 år sedan. Det man kan också lära sig, tycker jag, från de här internetdagarna när jag var på sociala medier 10 år sista, de 2 killar som jobbar i Shanghai. Och de sa att om du... Ja, du var där. Bra. Om du vill få en blick i hur det ser ut i sociala medier i Sverige om 5 eller 10 år, kolla på Shanghai. Vi behöver inte tycka om det, men vi behöver faktiskt förhålla oss till detta. Ja. Den här strategin, att skriva en strategi är en sak, att leva den mycket svårare. Va? Och en av de första frågorna vi ställde oss själva är, ja, hur ska vi förankra detta? Va? Jag vet inte hur många ni är, men ni ser olika saker när ni ser den här bilden. Så vi helt enkelt plockade in en kommunikationsexpert med uppdrag, utmana oss i detta. Utmana oss i hur vi ska försöka kommunicera de här sakerna. Och vet ni vad de gjorde? De utmanade oss. Inte alls kul. Och de sa, men den här är ganska bra, det här är ganska bra. Men det där, future ready. Vad menar ni med detta? Och det kändes inte alls kul när de sa det där. Men de hade så rätt. Vad menar vi med det? Och det här hände förra veckan. Vad menar man med Future Radio? Den här boken, jag ska referera till några böcker jag råkar läsa just nu. Och jag började läsa den här boken, inte för den här, men för att försöka förstå det politiska landskapet i Sverige idag. Och det är klart, jag läser det med mina glasögon och ni läser med er. Men det här är en skildring av 50-tal Sverige. Det var också en brytningstid. Vi får inte glömma att här är inte det första brytningstid. Där det är nya strukturer, nya värderingar, nya sätt att kommunicera. Och då ställer han det. Jag studsar när jag läste det här. Var är de nya tiden? Det är en viktig fråga för oss. Och sen skriver han, det egentliga samhället är det som ligger till höger om landsväggen.
Nu försvann hon. Där på något sätt kunde man se det nya samhället växer upp där borta med de nya husen och de nya Volvo-bilar fram och tillbaka. Vi måste ställa oss frågan, var är det nya samhället här då? Är den i Europa överhuvudtaget? Och hur ska vi förstå detta? Men vi lämnar mannen utanför. Jag tänker om man skulle skriva idag, då kanske han skulle skriva människan utanför, eller människan innanför, eller människan innanför och utanför. Eller? Egentligen? Ja. Men vi lämnar och vi går till Amy Webb. Hon fick ganska mycket uppmärksamhet i media i Sverige för några veckor sedan. Ja. Anses av Forbes en av de mäktigaste kvinnor i världen kring de här sakerna. Och jag är jätteoversjuk. Jag vill också hennes jobb. Futurist. Hon startade ett företag som heter The Future Today Foundation. Ja. Och vad säger hon? Hon säger, the future doesn't simply arrive fully formed overnight, but emerges step by step. Och den här boken handlar om, förstår vi de här signaler som vi ser varje dag? Eller förstår vi dem inte? Förstår vi dem inte, då missar vi. Och då blir vi som, va? Vann Trump? Vi alla missade väldigt många signaler. Vi är de vuxna. Vi får inte missa de här signalerna. Ja, här är Skarpnäck. Jag bor i Skarpnäck. Förra veckan. När man märker att när jag går och handlar, okej, jag jobbar med change och allt det där, men det är jobbigt. Va? Ska jag som är IT-strateg klara av detta? Jag glömde kvitton. Men vi förstår alla här ändå att när det kommer till lilla Konsum i Skarpnäck, att detta har kommit, att man ersätter fyra kassor med man har bara en kassa längre. Det här påverkar arbetsmarknaden. Var finns diskussionen kring hur digitalisering kommer att påverka arbetsmarknaden i Sverige? Lyssnar vi till de här signalerna? Och lyssnar vi självklart till signalerna som är kopplade till lärandet såklart. Jag vet väldigt lite och det är väl min styrka. Och därför är jag tvungen att omgås med alla människor som jag kan lära mig av. Och då var jag i Upplands Väsby förra veckan och tittade på Makerspace. Och jag fick googla det och försöka förstå vad det där var för något. Och sen när jag var där, då det ett föredrag och då jobbar man i Väsby med försöka öka medvetenheten från barnen kring robotar. Och då ställde barnet, en av barnet fick Per Falk berätta det här föredraget, att får man gifta sig då med en robot? Och då när jag berättade det här för den här kommunikationsexperten, började jag säga, ja men mitt barn är likadant. Hon är bästa vän med Siri. Men kan vi verkligen ha det så att det är de små barnen som ska ställa de stora filosofiska frågorna? Är det inte vi som behöver ställa de här frågorna? Vem ska beskriva det nya Sverige? Lyssnar vi till signalerna? World Economic Forum. Man pratar mycket om red for the robots och allt det där. Ja. Vår teknologi vad den gör, enligt de här, de säger 2030, jag tror egentligen det är så idag. More importantly, how we as humans interact with each other. Vi vet att vi är redan där. Eller hur? Det är det här som är grejen. Det påverkar hur vi interagerar. Det påverkar hur vi lär oss. Det hörde ni tydligt från Sue Gardner. Hur ska vi förhålla oss till detta? Vi som jobbar inom skolan. Som ska vägleda våra barn i den här världen som vi förmodligen inte begriper. Men det är okej att inte begripa. Men vi måste hjälpas åt att försöka tolka det ändå. Eller? Japp. Som jag sa, Botkyrka, vi väntar inte. Vi
tycker att vi kan inte vänta. Världen väntar inte. Barnen kan inte vänta. Och jag verkligen säger det inte så, men läs här nu, det är en bra version. Ja, men det är i alla fall Botkyrkas version. Vi har processat det hit och dit och tvärs och så vidare och så vidare. Så vi har någonting att utgå ifrån. Någon bild av vart vi vill komma. Hur har vi det med tiden? Det är strålande. Här ser vi några saker. Det är en föränderlig värld. Ja. Digitalisering är en katalysator. Vi behöver inte resonera om de här sakerna längre. Let's get to work. Låt oss hjälpas åt, stödja lärandet. Det är det som är jobbet. Eller? Mycket jobb i detta. Men sen då? Sen? Vi skickar ut det via e-post och hoppas allt går bra. Vi vet att det inte går bra. Vi försökte, och det är än en gång ordet på försök, att försöka kolla av, men vad är den viktigaste frågan för Botkyrka i vår resa? Så ni vet, man måste alltid vara i kontext. Och en av dem är självklart källkritik. Och när jag hade första processgrupp med gänget från grundskolan, med skolledare och pedagoger, vi resonerade och sa att men vi måste prioritera innan de prioriterade. Va? Jättesvårt. Och då pratade de om källkritik och sen började de prata om ja, men det stora problemet med källkritiken, det är inte barnen såklart, det är vi vuxna. Och vad ska vi göra då då? Vad är de stora frågorna här? Om vi, ja, jättekul att få resonera kring detta. Jag inledde med det där att vi plockar in någon, utmanar oss. Vi vet inte hur vi ska göra. Vi försöker medvetet jobba med det här med critical friends-konceptet. Att utmana oss så att vi har en chans att lära oss. Jag vill tro, det behöver inte vara den här modellen, men hur ska vi annars få utvecklingen? Om du och jag är överens om allt, hopplöst, då är i alla fall Shanghai för oss och Singapore eller vad det nu, eller Danmark. Hur, ja, jag hinner inte gå igenom detta, men ja. Jag körde det såklart med den här processgruppen, och det är tre grupper, det ser ut som tre personer, men de fick en fråga, väl, vilket är det viktigaste? Man måste ställa lite omöjliga frågor, tänker jag, för att försöka få en diskussion. Är det pedagogens kompetensen eller är det chefens? Ja, ni behöver inte tänka. Det vet jag. Vad tror ni? Mm. Standarder. Det här är verkligen ingen nyhet. Vi vet, tittar vi på de länder där det händer saker. Och då behöver vi inte åka till Shanghai och vi behöver inte åka till Singapore heller. Man kan åka till Estland. X-Road. Och vad handlar det om? Standarder. Som Peter antydde. Att de här sakerna ska prata ihop sig. Varför då? För att underlätta för användare. Vi jobbar mycket med detta i vår kyrka. Vi har byggt upp ett digital ekosystem som är byggt på en extremt enkel princip. Men idag är det så. Våra elever och våra pedagoger loggar in på ett ställe. Och de kommer åt alla de här tjänsterna. Jag tror det är 19 tjänster idag. På vilken bok som helst, när som helst, på vad som helst. Varför är det viktigt? Därför att lärandet sker när som helst, var som helst. Och vi i Botkyrka är inte vackrare, rikare eller klokare än någon annan. Varför kan vi inte samarbeta mer kring de här frågorna? Och vi kan göra detta därför att Internetstiftelsen har tagit fram standarder. Vi bara hakar på här. Fantastiskt kul. Ja, där är det sagt. Världens bästa skola. När jag pratade med Sara Pena där uppe vid varandras critical friends. Vi träffas en gång i månaden fram och tillbaka och gjorde lite föredrag, lite allt möjligt. Men innan vi skulle ha ett föredrag, då råkade jag säga att när jag gick i skolan på Irland i en Sisters of Mercy secondary school, jag var 11 år då jag fick veta, Tony, the Irish educational system is the best educational system in the world.
Förstår ni hur glad och stolt jag blev? Eller? Vad tror ni jag tycker nu? Fake news är inget nytt, va? Och sen när jag pratar med Sara, då säger hon: nej, det är jag som har gått. Och hon gick i Stockholm. World Economic Forum pratar om att vi behöver vara kreativa. Hur kreativt är det att vi använder samma begrepp 40 år senare? Vi kan mycket bättre än så. Ska vi verkligen tävla om de här sakerna? Är det vägen framåt? Är det det kloka budskapet till våra barn? Är det här som gör att vi kommer att samarbeta mer eller mindre? Ja, den här bilden ritade Maja Larsson åt mig. Och ja, vi vet egentligen att förändringen går fort. Och nästan alla jag pratar med dem säger: ja, jag håller med Tony. Inga problem, vi kan ha konsensus. Och sen fortsätter man på samma sätt som vanligt. Och det där går inte. Och som huvudman är man oftast ganska bra på att förvalta. Inte lika bra på att utveckla. Och det är två olika saker. Och om förändringstakten ökar, då behöver vi jobba med utveckling mycket mer. Men då måste vi sluta med några saker kanske. Och vem ska sluta med vad? Och vem ska styra detta då? Och vad händer om vi inte gör det? Ja, vi vet, det var tid på historien. De som inte avläser signalerna. Jag har bara tagit några exempel, ni kan säkert mycket bättre. Ja. Sista bilden. På något sätt, det här med förändring, att jag går in på konsum och måste göra det där. När jag var i Singapore, när utbildningsminister stod där för 2000 kronor, då sa han: we have to change now! Jag menar, vi måste förändra vår förhållningssätt till förändring. Vi kan inte fortsätta på det gamla sättet. Och det här är en jättefråga som alla organisationer står inför, som vi behöver möta, tänker jag, och samarbeta tillsammans med kring på ett klokt sätt. Tack så mycket. Stort tack, Tony. Tack. Tack.